Natten den 7 april 1990 larmade Scandinavian Star om brand utanför Bohusläns kust. Fartyget var på väg från Oslo till Frederikshavn i Danmark. Leif Andrén var en av de första brandmännen på plats. När man kommer ombord först upptäcker döda kroppar med en gång. Det ändrade ju sinnebilden. Hur stort det var, det fattade jag nog inte förrän flera dagar efteråt. Och det är ofrånkomligt när jag står och pratar om det, så får jag hålla tillbaka tårarna. 159 människor dog, varav 26 var barn och 3 var svenska medborgare. Branden var anlagd och turerna har varit många efteråt. Men ingen utredning eller rättsprocess har kommit fram till vilket motivet var. I efterhand har det framkommit att försäkringsvärdet på båten fördubblades en vecka före branden. Den danska riksdagen vill nu försöka få klarhet och har tillsatt en oberoende insatsgrupp. Jamen, vi ska se på ägarförhållandena, försäkringsförhållandena och så vidare, rederförhållandena som vi kallar det. Jag tror den nämmaste måden att säga är måske att vi ska se på de pengeströmme där skete för 31 år sedan. Så länge det finns oklarade och ouppklarade frågor så kommer man att fortsätta. Man vill veta.